Ni tittar på Röda mattan med mig, Elin Pirina Jonasson. Och mig, Jennifer Iversen. Och mig, Martin Melin. Nu kör vi! Det har varit nationaldagen. Grattis Sverige, 500 år får man ju säga. Vi var på plats på Skansen och firade och det var även kungafamiljen. Ja, Madde och Chris var ju också på plats och det var ju länge sedan Chris var med på ett kungligt uppdrag. Jag var faktiskt på Skansen också och jobbade som polis. Jag är tillbaka på polisen sedan 1 maj. Jag var ju ett halvår som riksdagsledamot, men nu är jag tillbaka till polisen igen. Har du träffat kungafamiljen någon gång? Kronprinsessan och Daniel har hälsat på. Genom polisjobbet faktiskt, så att det är lite hemliga situationer. Aha, spännande. Hade de gjort något olagligt? Verkligen inte. Fantastiska människor. De är såna här, både kronprinsessan och Daniel är ju såna här drömmänniskor. A-människor. Så här, alltså proffs-sociala människor. Fantastiska tycker jag. Fångarna på fortet har ju haft premiär. Martin, du har ju varit en av deltagarna. Men hur är det egentligen med säkerheten? Det har ju hänt ganska mycket olyckor. Jag var med 03 första gången. Sen har jag kategoriskt sagt nej varje gång de har ringt. Faktum är att jag har inte haft tid. Lite tufft är det ju såklart. Man får, om man halkar eller man slår sig eller man skrapar sig eller vad man gör. Det får man ta med i beräkningarna när man är med i programmet. Vad tycker du själv om formatet? Är det lite förnedrings-tv eller? Ja, men absolut är det det. Jag tycker de var faktiskt helt jävla dum i huvudet. Liksom. Jag vet inte vad de försöker åstadkomma med det. Jag fattar att de vill kämpa för sin sak och det är helt okej. Okay. Heder till det. Men att utsätta en höggravid kvinna och sin ofödda barn, det är ju under all kritik. Det är faktiskt skamligt. Ja, som vi ser, Dermot är ju lite upprörd här över aktivisterna som stormade finalen i Let's Dance under Kallas dans. Och sanningen är den att det här har ju hänt flera gånger under Idol, Mello och faktiskt i riksdagen. Martin, du var ju på plats i riksdagen när aktivisterna stormade in där. Vad tycker du om det? Man får inte missbruka den yttrandefrihet vi har. Och det tycker jag man gör när man stör, oavsett om det är en final i Let's Dance eller om det är i riksdagens kammare. Jag tycker det är fel. Men du, om du själv var med i ett program då och klimataktivister skulle storma upp, hur hade du själv reagerat tror du? Jag är ju polis. Vi poliser har ju ingripande skyldighet, så att jag hade nog hjälpt till där på någon vänster. Men jag är övertygad om att man har vakter som kan hantera sånt där vid tv-inspelningen. Vad har du för planer i sommar då, Martin? Det här är ju min första sommar på 10 år som jag har en relation. Så att jag har ju fått sätta mig ner och planera sommar med någon annan och det var jag inte van vid att göra. Jag och min flickvän ska resa lite grann. Vi har Spanien och Italien inplanerat. Och sen ska jag till New York med mina söner nu i juni. Gud vad underbart. Ja. Då får vi önska dig en otroligt fin sommar. Ja. Och så önskar vi alla tittare. Vad händer nu? Oj. Ja, tack för att ni har tittat. Och tusen tack Martin för att du hängde med oss idag. Vi rev hela kulissen här.